sentiu? Sentiu? Han har varit här nere i 2 minuter. Vad håller han på med egentligen? Glenn till Mira, kom. Mira till Glenn, kom. Beam me up, Scotty. Vi är redo för uppstrålning, var redo. Okej, P.O., stråla upp. Okej. Kom igen då. Var det lugnt, här kommer den. Glenn, jag hoppas jag har fixat det här nu. Nej, nu är det faktiskt min tur. Okej, Glenn! Hallå Glenn, hur gick det? Oj. Glenn, kom ut och berätta. Hallå? Du? Nu får du. Vi ska lämna grejerna. Jag lämnar gräs. Hur känns det? Djuren och eller någon annan. Och så var det mycket människor där nere. Vad sa de? Var det säkert var journalister och strålkastare och radio och reporter och... Men du, gick det bra? Så vad sa de? Hur kändes det bra? Fick du lämna grejerna därifrån? Kom man dit eller vad? Jag älskar uppmärksamhet. Jo, det vet vi, men vi är jättenyfikna nu. Jag kan inte berätta hur det var nu. Sa de, hallå, vad är du för en militär? Okej. Jag ska berätta. Tack. Jag landade ganska mycket i smyg. Och alla där nere, vakter och andra, ja, helt enkelt. Alla var så rädda från ljusstrålen att de hann inte göra någonting innan jag hade lastat ur allt och strålat upp igen. Så enkelt var det. Du gjorde ingen liten show där? Nej. Uppdraget först. Ja, just det. Bra jobbat, Glenn. Bra jobbat. Jag är stolt över dig. Bra jobbat. Jag tänkte att du känns det bra? Underbart. Du gör det. Ja, men vad ska vi göra nu? Ja, alltså, det är också... Alien! Resenärer från planeten Jorden, ert uppdrag är nu helt slutfört. Ännu en gång gratulerar till framgången. Tack så mycket. Nu hänger resten på mänsklighetens representanter i Förenta Nationerna. Just det, FN. Och nu är även mitt uppdrag slut. För trots att jag inte velat visa mig för er, så har jag funnits ombord hela tiden. Ja. Närmare bestämt här borta. Ja, här har jag haft er under perfekt uppsikt under resan.
Eftersom jag själv inte har någon egen kropp så har jag lånat Sogins lilla fiskkropp. Jag har funnits med er sedan första dagen på bord. Nu återvänder jag hem till min egen planet. Resenärer och vänner från planeten Jorden. Adjöss och tack för fisken. Så alien var alltså här hela tiden? Alien har alltså varit inne i guldfisken hela tiden. Det är helt otroligt. Ja, fast å andra sidan är det inte särskilt troligt något av det som har hänt i sommar. Ja, innan det hände alltså. Ruta ner. Så alien var guldfisken? Ja. Och guldfisken var din? Ja. Måste ha funnits. Jag vet inte, jag fick den av farmor precis när vi skulle åka. Farmor? Men, det är hon med de här... Det är det jag sa hela tiden. Vi skulle inte lita på den där. Vi skulle inte lita på den där. Det är bara en timme kvar tills vi kan strålas ner. Vi kanske borde gå och packa och byta om eller så. Henrik, förresten, vad tror du? Kan en guldfisk då överleva om den flyger ut? Eftersom grävling känns varm i sista. Du, Mira, ja? Du vet, jag hittade de här sakerna som du hade tagit, luktsuddis här och hårspällen och sånt där. Du hade väl försökt spola ner dem, men så kommer de upp bland maten igen. Så, jag har inte sagt det till någon, så... Tack! Du kan väl kanske skänka dem till någon hjälporganisation eller något sånt där? Ja, det är ju jättebra idé. Mm? Vet du, Henrik, jag har faktiskt inte tagit en enda grej sedan ni upptäckte mig. Ja, bra. Whoa, Peyu! Yeah. Kolla! Here we go again. 50 bucks a week. Ja, Allan Ladd 53. All right. Them? Yeah. Go for it. Love it or leave it. Wow. Yup. Nej, men Peyu, kan inte du berätta vad som hände egentligen mellan dig och mutanterna? Mutanterna? Ja, det skulle varit med. Ja. Jag hade dem som en liten ask. Det gick som en dans. Du menar att du och mutanterna gjorde moonwalk? You bet. Kolla in denna moonwalken så här. You make me feel so young. You make me feel... Åh, oh, hoppsan, oh, förlåt mig. Jag höll på att tappa flippen nästan. Vi ska ta en större väska. Henrik, vad ska du göra med Frippe? Ja, men Frippe kan ju inte vara kvar ensam här ombord. Henrik, jag tror faktiskt inte du kan ta med dig Frippe till Jorden. Alltså, du kan ju knappast ha fått den där på koll, alltså, vad ska dina föräldrar säga? Precis. Och Frippe fanns här på skeppet innan vi kom hit, alltså så tillhör Frippe skeppet. Just det, någon slags skeppskatt, vet du, som de hade. Eller skeppsrobot. Snälla! Tabell. Va? Slut på diskussion. Frippe tillhör skeppet. Eller hur? Du bor ju här. Men luftskeppet då? Det kan jag ta med. Jag kan fylla, så släppa ut gasen så vickar jag ihop det och så får det plats här. Så kan jag leka med det hemma. Ja, det borde väl gå bra. Ja, men jag har inte sett det på tag. Bara vet ni vad det är? Nej. Glenn vet säkert. Ja. Har du sett luftskeppet? Åh, oh, där gick den! Det är så att när ni var nere på Krasny... Mm. Då dök alien upp och sa att vi får absolut inte ta med oss luftskeppsstället. Men nu finns ju inte alien här längre. Då kan vi väl göra vad vi vill. Jag tycker du ska ta med dig. Ja, vad är det? Femman tog det. Men Victor, gyro, det kan jag ta.
Jo, det är bara jag ska sköta det, det är jättebra. Pio, du får ta hand om det här. Du, Henrik, alltså även om jag tycker att det är en stor bil, så är det faktiskt så. Hej då, soffan. Här har vi fått se många spännande filmer. Och den här knappen, den är jag väldigt glad över att jag tryckte på. Typiskt! Hon är tjej! Hon vågar inte! Det är faktiskt tack vare Glenn som jag tryckte på den. Och styrspaken, hej då! Vi har kört igenom många svarta, skakiga, läskiga hål. Rabben då? Aviserade till början och så en planerade dvalvecka. Hej då, Rabben! Vi har varit med om så himla mycket den här sommaren. Vi har faktiskt varit ett riktigt supergäng, tycker jag. Mira, det är dags att lämna kommandostolen. Ja, då är det väl bara Vintergatan 5A som gäller då. Vi kör det. Taxen är framkörd, varsågod. Men vad bra, för jag har nämligen lite bagage som jag skulle vilja ta med mig. Det är redan packat och klart. Tackar. Och vad är det för väder på jorden idag då? Det har varit kanonsommar. Sol varje dag, 25 grader. Ska vi inte ha hjälmar på? Måste man inte ha det? Nej, vi ska ju bara åka genom atmosfären. Det behövs inte. Vi hade inte när vi åkte upp. Nej, men Glenn hade ju det när man är i FN. Nej, jag måste tänka på min image. Okej. Okay. Sista nedstrålningen! Yeah! Jorden! Håll i er! Jaha! Då var vi framme då! Ja, ja, så här ser vi ut. Ja, just det. Jorden! Äkta härlig jordenluft. Home sweet home! Hej, min skateboard! Kom hit! Ja, Vi ses. Jo. Hejdå. Vi ses på måndag i skolan. Hejdå. Hejdå! Du förlorade måndag! Hej! Hugo! Mia! Välkommen, Mira. Jobbar han på kollot? Ja, det skulle man väl kunna säga. Nu ska slaktas den jävlamet! Slaktas? Jag menar, det var en otrick. Alltså, nej då, det blir fest såklart. Men utan kött. Kom, du får se. Kom, Mira. Hej då! Adjö!
upp i rök. Jag bilen med. Nej, det här blir min ruin. Jag går i konkurs. Jag vet vad jag ska göra. Åh, den här förbaskade odågan. Pio. Åh, vad är han någonstans? Vad är han? Nej, det här går inte. Pio! Vad är hela friden menas med det här? Jag slutar. Men lycka till med taxibilarna och skrikandet i telefonen. Ja, men vi ska köra din bil, Pio. Ja, jag har med mig en ny medarbetare till mini-mini-taxin. Men vad i hela friden? Har han taxikort då? Kan han någonting? Fylla. Han är inte av denna jorden. Så lång, chefen! Men Pio, vänta! Kom tillbaka, Pio! Kom tillbaka, säger jag! Ja, jaha, och vad har du att säga då? Det är så härligt att du är hemma. Jag saknar dig. Och jag saknar er också. Vi tänkte komma till Kolo. Som överraskning, flera gånger. Men varenda gång händer något. Farmor blev förkyld, bilen gick sönder. Det var som om en utomjordisk kraft hindrade oss. Vem vet? Så gott. Så gott. Och dröm inte för mycket med de där killarna från Kolo. Bättre än kojorna ombord. Just det, vi måste kolla nyheterna. Kanske har kommit någonting från New York. Och kräver lagen. Det till rejält. To be able to, and then... Or fat can get them up. Simply the best of the set. Va? Varför ingenting om oss för? De kanske inte har släppt nyheterna nu. Jag undrar vad de kommer att säga. En mystisk rymdcylinder och en frökapsel med en fristall på har man nu funnit utanför FN:s högkvarter. Och... Sommar, sommar och sol, haven och vinden. Ja, här bryter vi det ordinarie programmet för en extrainsatt nyhetssändning med anledning av händelseutvecklingen i New York. Ja, god afton. Uppståndelsen är nu stor över hela världen efter de sensationella ryktena om att rymdvarelser nu tagit kontakt med mänskligheten. Det hela började med ett ljussken över New York igår kväll och vi går direkt till vår utsände på plats. Här i New York råder en febril aktivitet. Vetenskapsmän från hela världen strömmar till för att undersöka vad som beskrivs som ett budskap från yttre rymden. Någon klar bild av det inträffade är nu svårt att få. Den här amatörvideon, tagen igår kväll, visar dock vad som påstås vara rymdvarelsen när denne lämnar sitt budskap. Politiska och religiösa ledare från hela världen har under dagen diskuterat vad detta meddelande Glenn gjorde det kan betyda. John Glenn, första amerikan i rymden, har kallats hit för konsultation. Anders Molin, New York. Vår svenska statsminister Göran Persson säger i ett uttalande att Sverige gör allt för att bidra till det vetenskapliga arbetet i FN-högkvarteret. Statsministern vill ännu inte uttala sig om de inrikespolitiska konsekvenserna av det inträffade, men utesluter inte en koalition med något av mittenpartierna. Moderatledaren Bo Lundgren har i ett utspel bland annat sagt att det antagligen är det höga skattetrycket som har gjort att... Pio! Vad håller du på med? Jag har kommit för att ta farväl. På riktigt. Ja, men det har vi ju redan gjort idag. Jo, men den här gången kanske jag inte kommer tillbaka.
Vadå? Vad menar du? Ja, alltså innan vi lämnar rymdskeppet så hade jag en egen liten kontakt med Alien. Och ja, kort sagt, han frågade om jag ville ge mig ut på ett uppdrag. Vadå för uppdrag? Ja, det får jag tyvärr inte säga. Han är ju lite hemlig, som vanligt, Alien. Men ska du åka alldeles ensam då? Nej, har de andra med. Vilka då de andra? De här. Femman och kapten Zoom! Men vem är hon? Ulla, i växeln. Inte visste jag att du kände henne så bra. Jo, det... Titta där! Hej då, Peo! Lycka till! Jag håller tummarna för er! Anodiskiskis. Ah! Vi tar om det igen, va? Varsågod och börja! Anodiskiskis. Skärp dig nu, grabbar! Finns det en tagning? Kamera! Kamera går! Varsågod och börja! Utan regler och lagar, men är det någon som vet om resan har ett
Ja, jaha, och vad har du att säga då?